tagit lite tid också. Alltså, detta med politiken och sånt, det gör ju att man hinner inte kanske köra så mycket som man vill. Och så ska det vara fint där och så, du vet, lastsugarna och så. Så att man har ju mer finkött. Men ja, vi får se vad jag gör. Det viktigaste är att man inte blir skrämd. Att man hoppar på det igen liksom. Men jag vet inte om jag köper en ny motorcykel. Man kan ju låna ibland. Ja. Nej, men han är 19 blir 20 nu. Ja, fast jag vet inte vad jag säger. Det är på Facebook. Nå, kanske. Ja, någonstans stod det i någon sån. Ja. Nej, det gör det kanske, ja. Det stämmer. Ja, det stämmer. Den liberala tiden. Nej, men du vet ju. 88-91 så var vi väldigt lika Miljöpartiet. 91-95 eller 94 skulle jag nog säga. Fram till Jansson. Så var det lite mera knepiga typer ibland. Men det var ju liksom... Det var mycket mer Stockholmsfolk, tycker jag, på den tiden. Men jag får aldrig säga det, att allt som skrivs om det negativa, så att säga, det har jag aldrig sett. Det är möjligt att man roar sig med det i Stockholm, men jag har aldrig sett det här med, faktiskt. Känner sig smidig som en gassett. Nej, nu är det några stycken. Eller till, vi tar på det då, ja, det kan vi också göra. Nej. Ja, det känns okej. Okay. De är det röra man, jag tycker att det känns lite besvärande. Det är mest den här brickan i ryggen. När den glider ut så känner man att ländryggen ramlar ut. Typ, det känns så. Så det är där man försöker trycka till hela tiden. Därför är det bra att sitta hårt. Ska man ha till? Tack. De sa ju 2-3 månader från början. Så. Nej, det har varit skönt att de sagt det på måndag att nej, vi tar av dem, men det lär inte hända. Men det är så tajmat. Den ska ju på en annan debatt på måndag ju. Det är både synligt och, ja, synligt är det ju, och sen, ja, och sen har jag det igen på torsdagen, har jag för mig. Ja. Ja, jag gör det. Jag snackar lite med Roman, tänkte jag. Ja. Nej, hon är rolig att gå igång. Det är väl så, man har åsikter mycket, man vill gärna debattera. Det är ju så. Hade du varit med till exempel i kommunstyrelsen och kommunalrådsföreningen så hade du inte trott att det var samma. Så det, jag säger ingenting, i stort sett. Det är oftast är det ju, Sossan och Miljöpartiet kan ju ha långa utlänningar, va? Men liksom, jag tycker egentligen bara att det är onödigt i en kommunstyrelse, allting är redan givet. Jag behöver inte sitta och hålla långa utlänningar där, för det är ingen där som lyssnar på mig nu. Utan det tar vi i fullmäktige så du kan beskriva om det. Hallå, ja. Hallå? Jaha. Jag hörde ingenting. Jaha, okej. Okay. Ja.
här så är det bättre med förseningen att... Det är ju lite tajt schema ju, så det vore ju olyckligt om man måste hit igen så att säga. Vad sa du? Alltså det är lite tajt schema ju, så det vore olyckligt om man måste göra om det. Hur länge har du snusat? Senare var jag, då är jag 6. Ja, det var jag och min polare. Men det är superman när man till snus. Ja, jag började med röda lacket ju, på den tiden. Och sen vi gick över till danska sortförtag och sen blev det general. Och sen senare tid så blev det portionsnus. Men jag slutade faktiskt med allt det när jag var 24, 25 var jag. Då slutade jag bara röka och snusa. Jag åkte jorden runt ju, 93. Och nej, men tänkte nu kom till Tokyo med stock. Hejsan. Tänkte då, komma till Tyskland i Tokyo och så har de stått snus. Ja. Alltså de ville låsa in mig. Alltså de trodde att det var någonting. Så försökte jag förklara att ja, men det är sånt du har när du ska sluta röka. Alltså ja, det är liksom enda smyck fan. Men när man då sitter på 19 minuter tidigt, jag tänker. Okej. Vi börjar prata direkt, ja. Sådär ja, då är det dags att sätta igång här. Jag vill hälsa alla välkomna till HD:s egen valstuga och den intervju som är på gång nu. Det är min kollega Torbjörn Svensson som håller på att förbereda en intervju med Mikael Rosenberg från Folkpartiet. Ursäkta mig, här börjar vi illa direkt. Mikael Rosenberg från Sverigedemokraterna naturligtvis. Och efter intervjun så får ni som har frågor till Mikael Rosenberg gärna komma fram till mig. Jag kommer stå vid det lilla bordet där. Och så tar vi dem då som sagt efter intervjun. Och jag vill också be alla att tänka på att sittplatsen här innanför staketet, de tillhör serveringen. Så ni andra får försöka hitta en plats runt omkring. Det går säkert jättebra. Då är det strax att sätta igång. Varsågoda. Ja, hej och välkomna till vår serie Mjuka stolen. Jag heter Torbjörn Svensson och är reporter på HD. Och Mjuka stolen är en intervjuserie där jag ställer frågor till toppkandidaterna här i Helsingborg. Och jag klämmer dem på pulsen, på hjärtat och på hjärnan. Det blir inte så mycket siffror, inte mycket statistik och annan sådan exercis, utan det blir frågor för att ta reda på vilka är de egentligen, våra Helsingborgspolitiker, och vad vill de och varför. Så här har vi vår gäst, Mikael Rosenberg. Mikael Rosenberg är 45 år och fyrabarnspappa.
trots att han sa att han aldrig skulle ha barn. Han säger att han är sosse i grunden, men för 4 år sedan blev han istället Sverigedemokraternas första kommunalråd i Helsingborg. I somras berättade HD om Mikael Rosenbergs kriminella förflutna. Han försörjde sig som kassaskåpstjuv i början på 1990-talet och dömdes till 2 års fängelse, bland annat för 12 grova stölder. Och några år senare så dömdes han på nytt för 3 nya brott. Det och mycket mer ska vi prata om här. Välkommen Mikael. Tack så mycket. Mm. Vi måste först förklara för tittarna varför du ser ut som du gör här. Någon av mojäng som spänner ihop överkroppen här. Det var ju i somras när du körde MC på Söderåsen med din 19-åriga son där bak. Och det var olyckan framme. Vad var det som hände? Jag har ingen riktigt klar minnesbild av vad som hände innan olyckan. Men det jag fått berättat för mig är att motorcykeln la sig ner. Och jag kanar med motorcykeln på ett håll och min son åkte på ett annat håll, tack och lov. Men jag åkte rakt in i fronten på en bil. Och så har jag fått förklarat då att bilen sen körde över mig. Så att då fick jag frakturer på 3 ländkotor och en bröstkota, knäckte revben och lite annat. Så att jag var lite mörk kan man väl säga. Så därför har jag fått den här fina korsetten. Den ska jag väl ha ett tag till. Hur mår du idag? Jo tack. Det är ju jämna plågor. Det går framåt men man är ju tacksam över att det inte blev värre. Hur gick det för din son? Han fick sys lite. Det var mest skador av, han blödde och så här ju, för att han har ju klämt handen mellan motorcykeln och vägen. Så det var ju mer den karaktären, men han mår bra annars. Han kom iväg till sin utbildning och åkte till USA. Tack och lov. Just det här motorintresset har ju funnits hos dig mycket i ditt liv, i ditt vuxna liv. Du tog MC-kort redan som 16-åring. Och du har haft en rallybil, fast den gick sönder när du skulle tävla, så du fick vara kartläsare åt din kompis istället. Och du har kört taxi, haft egen taxirörelse, bilar och anställda. Mm. Och så nu det här med MC. Men vad kommer det ifrån, motorintresset? Det är svårt att svara på. Det har väl alltid funnits med på något vis. Man har alltid tyckt det var kul med motorer och köra och så här. Ja, det. Men kommer du någonsin att sätta dig på en MC igen efter detta då? Det kommer jag göra. Man ska aldrig vara rädd. Det är varför bara, då? Rädsla är bara en känsla, den får man bearbeta. Men man kan inte låta rädslan bestämma det man ska göra. Hade man gjort det, hade man inte ens varit politiker idag. I varje fall inte mitt parti. Vi kan ju inte gå förbi din kriminella bakgrund och det är lika bra att du själv får berätta hur du hamnade i den världen. Ja, det kan jag göra och det ska jag strax göra. Låt mig först bara säga att det som då hände för dryga 25 år sedan är ingenting jag är stolt över. Men jag är väldigt stolt över det jag uträttat sedan dess. Och man kan också undra lite, vad var egentligen nyheten i allt detta? Därför, det hette ju att jag hade förfalskat och förmörkat min bakgrund. Men partiet var väldigt tydliga med att så var inte fallet. Vi återkommer till det, så vill du bara berätta? Absolut, jag ska bara säga då att då var ju lite kritiskt det hela. För det slutade med att min 8-åriga dotter kände sig ju väldigt rädd. Hon trodde att hennes pappa skulle få stryk. Så att jag tyckte det var lite oschysst journalistik. Men anledningen till att jag hamnade i den banan, det var ju en massa egna val man gjorde. Jag kunde inte lägga skulden på någon annan. Det var väldigt korkat, det var väldigt omoget. Och det är svårt att själv komma ihåg exakt vad som hände på den tiden. Men mycket handlar ju om att man hade referenser om en miljö där man levde. Man skulle kunna kalla det att man utvuxen i utanförskapsområde. Det var den normen som gällde. Det var inget konstigt att saker och ting hände som inte var riktigt schyssta eller lagliga. Det var ju snarare så, det var normala. Och så det var det? Det var det normala i den världen krets som man levde på den tiden. Tänkte du inte själv någon gång att det här, nej, det här känns inte bra? Nej, det gjorde man ju inte. Alltså, vi pratar ju aldrig om våldsbrott och liknande, utan det handlar mer om förmögenhetsbrott. Och man hade en konstig illusion om att det drabbade inte så mycket enskilda människor. Det var ju företag och så här. Väldigt korkat tänkt, men det var så ungefär man tänkte. Man begrep inte bättre. Man trodde ju att det var någon slags kollektiv som tog skadan. Hur var det som person under den tiden? Ja, det är en bra fråga. Jag vet inte om, som person var jag väldigt omogen förstås, det var jag. Tänkte inte så långt. Alltså man hade svårt att tänka vad som skulle konsekvenser av handlande och sånt som skedde nästa vecka till exempel. Och så här. Jag var väldigt rastlös. Jag hade väldigt svårt att vara i en skola till exempel, sitta i ett klassrum. Skulle säga kollegor fått en diagnos idag om jag hade fått det på den tiden. Med det tänket och beteendet man hade. Väldigt extremt rastlös. Man ville att det skulle hända saker hela tiden. Man ville ha mycket spänning i sitt liv.
Och då vill man ju förstås fortfarande ha ju, men man har hittat andra kanaler för det. Hoppa bungee jump och segelflyg och annat. Men på den tiden så hade man inte den möjligheten eller kunskapen att kunna göra sådana saker. Man sökte ofta spänningen i fel sida av lagen, så att säga. Sen måste vi reda ut en annan sak också. Du kom själv in på det här att Sverigedemokrater, de som vill kandidera för Sverigedemokraterna måste fylla i en kandidatförsäkran. Och där kryssade du i rutan som intygade att du aldrig i ditt liv blivit straffad. Varför gjorde du det? För det var ju inte sant. Om du då ser hela den texten så står det om så skulle vara fallet så anges det här nedan. Och där angav ju det. Så på det viset var det inget motsatsförhållande. Och det står ju klart och tydligt i den att har du blivit straffad? Och återigen, det är ju egentligen partiet som tolkar det. Och vi har ju tolkat det på rätt sätt. För det är ändå våra egna interna handlingar. Detta är interna handlingar som aldrig skulle komma ut i media på det sättet heller. Nej, men jag har ju sett det och läst det. Hur kan man missförstå det? Det står att har du någonsin varit straffad i livet? Precis, men det är ju inte motsatsförhållande. Nej. Eftersom att det står ju, om så är fallet så ska du ange det inåtill på raden. Och det gjorde jag. Men varför kryssar du i? Det saknar en betydelse i saker. Eftersom det viktiga är att du anger om det är någonting. Och du som jag vet ju att detta är ju någonting som partiet har känt till sedan 97. Liksom. Det har ju inte varit någonting som har döljts överhuvudtaget. Man kan ju fråga sig ändå, trots detta, att varför fick du inte ut själv med din bakgrund? Ja, du kunde ha gjort det när du kandiderade 2006. Du kunde ha gjort det när du blev kommunalråd 2010. Absolut. Men det har ju heller aldrig varit någonting man har velat dölja. Men det har mer varit så här liksom att hur anger man det då? Hade vi suttit i en intervju, du och jag, och diskuterat uppväxt, bakgrund, kriminalitet. Där är jag utan problem kunna prata med dig om det. Men det är ju heller ingenting man kan skriva i sin CV och betala halvsidor i tidningen för att berätta. Det är ju så pass icke-aktuella frågor liksom. Så det handlar ju inte om att dölja, utan det handlar mer om behovet att lägga fram det. Ja, men hade jag varit i en debatt så hade jag mycket väl utan problem kunnat berätta om det, för jag har ingenting att dölja. Men varför tog du inte eget initiativ ändå till det, för att kunna visa på det? Du kunde till och med ha väntat till din egen fördel. Ja? Absolut, men hur? En egen insändare i Helsingborgs Dagblad eller? Vi har ju intervjuat dig ett otal gånger sedan det, så det finns ju möjlighet att komma in på det spåret också. Men vi har ju aldrig pratat om den biten. Hade vi gjort det så hade jag pratat om det. Så enkelt är det. Så säger du då att, till mig innan här, att du lämnade den brottsliga banan i alla fall när du fick en dotter. Berätta, vad var det som hände med dig då? Ja, det var ju någonting jag trodde inte skulle hända. Jag har aldrig velat ha barn. Helt plötsligt så hade man barn. Men det hade inte satt sig riktigt. Så att den här sista händelsen som du berättade om, det hände ju 92. Även om domen kom 93. Och då hade jag en dotter som var ungefär 6 månader gammal. När man då satt häktad den gången så insåg man att det här var inte alls bra. Vem ska ta hand om dottern om mamman inte kan? Att jag har ett ansvar. Det hade man inte riktigt insett innan. Och vad innebär det då att ta ansvar för ett barn? Ja, det innebär ju att du får se till att hålla dig i skinnet, sköta dig, finnas där för din dotter. Så det var det jag fick göra. Jag fick börja ändra mitt liv och det gjorde jag efter det. Hur gjorde du då? Hur ändrade du ditt liv? Ja. Med kompisarna eller vad? Ja, med en del kompisar bröt jag helt ju. Eller man kan egentligen säga att det som då hände var ju egentligen att de flesta försvann ju, eftersom det var ju olika intressen. Jag fick börja göra upp mina skulder. Jag hade 1,3 miljoner skadestånd. Jag fick börja jobba. Började köra taxi. Försökte lösa mina skulder. Detta var innan skuldsaneringslag och sånt. Men jag gjorde en massa kvar med olika fordringsägare. Löste betala in stummor. Låna pengar för att kunna betala dem. Med åren så fick jag ju då bevilja tillstånd, trafiktillstånd. Bedriva eget företag. Starta taxiföretag. Och jag hade det. Jag var ju verksam med taxibranschen under 16 år. Åtta av dem var ju egen företagare. Så det handlar ju om att kunna bli kreditvärdig. Alltså från att stå där med påsen när man blir utsläppt utanför myllan och inte vet hur du ska sova från natt till natt. Till att se till att bli kreditvärdig. Kunna ha företag, kunna ha egen bostad. Och vara liksom där för sina barn. Det var ju det som var drivkraften. Var det någon gång under den här tiden tanken att det är ju faktiskt lättare att göra en ett inbrott till för att lösa det? Nej, inte när man vet konsekvenserna. Det skulle lätt kunna bli att man inte var av sin dotter. Har du gjort någonting brottsligt efter det?
Nej. Vi har ingen ruta att kryssa i här. Får väl ta det för ditt ord. Du har bott i Helsingborg i princip hela ditt liv med undantag av ett par år i ungdomsår i Sölvesborg. Och idag bor du på Jättekulla. Nu ska vi försöka se vilken typ av helsingborgare du är. Mm. Var shoppar du oftast? Är det på Söder City, Norr City eller Väla? Söder City. Var går du mest? Är det på Olympia, Stadsteatern, Tivoli, Konserthuset eller Salongen på Folkets hus? Salongen har jag aldrig varit i. Med en hastighet, jag tror det skott pengar på mig. Men skämt åsido, jag går mest till Konserthuset. Vilken är din favoritplats i Helsingborg? Men jag säger att jag tycker att Folk och Skog är väldigt trevligt. Om du får välja mellan stadsfesten, Vallåkarträffen, Sofieros trädgårdsfest eller en tura? Vallåkarträffen. Cykel, bil eller kollektivt? Vad använder du oftast? Bil. Vad är det bästa med Helsingborg? Närheten till kontinenten, tycker jag. Är det inte kontinenten som ligger nära oss? Och vad är det sämsta med Helsingborg? Det finns ju en del saker, men... Men det mest påtagliga är väl att jag tycker att staden blir sämre och sämre i skötsel. Det är väldigt skitigt här, till exempel. Man väljer att prioritera saker som jag kanske inte skulle uppskatta så mycket. Om man också går vidare till din bakgrund, eller går tillbaka till din ungdom här. Du kommer från ett socialdemokratiskt hem. Ja. Med många prosossar, som du själv uttrycker det. Och du säger också att du är sosse i grunden. Men känner du sviken av Socialdemokraterna? Mm. Hur då, menar du? Jag tror det är många som känner igen sig i den beskrivningen faktiskt. Alltså, om man tänker på Socialdemokraterna, så enligt min uppfattning har de gjort väldigt mycket bra för Sverige. Men det mesta de ville genomföra i sin ideologi, det har de ju gjort fram till på 60-talet. Efter det så ändrade de kurs och blev mer socialister. I det här tänket att det finns inga nationer, det finns inga gränser och allt i alla ungefär. Och när man tog det steget så svek man ju folkhemstanken, enligt min mening. Man väljer ju att prioritera andra framför svenskarna. Och det är det man kan se i vår politik också. Vi har ju mycket folkhemstanken. Fördelningspolitiken står ju till vänster i vårt parti. Men i värderingsfrågor och hur vi prioriterar så är vi kanske något mer till höger. Men just med den bakgrunden, socialdemokratiska bakgrunden, varför kunde du inte gå in i partiet och arbeta för det, för dina frågor och din... Din ställningstagande? Man kan ju säga att under uppväxten så fanns en hel del med SSU och annat. Det var ju fritidsgård och man hade mycket kontakt med socialdemokratin på den tiden. Men det man märkte också, det var ju det att vissa frågor är ju icke-frågor. Man kan inte diskutera. Man kan till exempel inte kritisera invandringen, för då är det utbränd. Och det gäller ju alla partier. Och det var just utan därför som du då gick till Sverigedemokraterna istället. Ja. Och du berättade för mig att du körde båttaxi och mötte äldre och sjuka som behandlades illa. Det var ingen som talade för dem. Mm. Du pekade också på din mormor som var fattigpensionär. Men samtidigt säger du då att fanns det pengar till olika invandringsprojekt. Mm. Men då undrar jag, varför måste man ställa två utsatta grupper mot varandra? Invandrarna å ena sidan och sjuka och fattigpensionärer å andra sidan. Mm. Varför måste man göra det? Nej, det är en relevant fråga som du ställer. Men som vi ser det så det är ju inte vi som ställer dem mot varandra. Alltså det är inte invandrarna som vi har kritik mot i sig, utan det är invandringspolitiken. När vi har politik så skulle vi inte ha de här grupperna mot varandra. Sen ska man också komma ihåg att majoriteten som kommer till Sverige är ju inte flyktingar. De är asylanter, inget annat. De har ju inte flyktingskäl. Men ändå, för ni gör ju detta fortfarande. Ni ställer ju de här grupperna i er politik mot varandra. Varför gör ni det? Som jag ser det så handlar ju all politik om att prioritera. Och i ena vågskåden så pratar man om stöd till vårdboende, äldreomsorg, andra har man skolan, ungdomarna. Allt är att prioritera. Precis, och med din bakgrund, varför ser inte du detta som en klassfråga mer istället för en fråga om invandring? Ja, det var en bra fråga. Jag har aldrig sett som en klassfråga. Så jag ser mig som en arbetare människa, arbetarbakgrund. Men jag ser inte det som en klassfråga på det sättet, det gör jag inte. Jag kan liksom inte... Så ju ihop det med socialdemokraternas politik idag, att det ska vara klass. De enda som pratar om klass idag, det är kommunisterna. Men jag menar de som är utsatta, de som behöver hjälp och svårt. Ja. Varför kan man inte se det som en klassfråga istället för att vissa av dem är ett invandringsproblem? Ja, vi ser inte invandrare som ett invandringsproblem. Invandringsproblem, sa jag. Ja. Inte invandrare. Nej, men vi ser det så här liksom. Är du i Helsingborg till exempel, så är du helsingborgare.
Och det är tanken att vi ska göra med samma mål. Och det innebär inte att sätta grupper mot varandra. Det är ju det vi försöker motverka. Vi försöker få alla att gå på samma linje i Helsingborg. Som vi ser så är det andra partiers politik som gör den här splittringen. Men du pratar ju också om att det handlar om att prioritera. Och du har, men ni har möjlighet även i Helsingborg att omfördela resurserna till de som ni värnar om mest. Men exempelvis så är ni det parti som vill lägga minst pengar till skolan. Hur förklarar du det? Vad jag vill komma ihåg så var ju marginalen inte särskilt stora i jämförelse. Men vi lägger minst av alla. Ja. 7 miljoner mindre än de borgerliga och ytterligare mindre än de rödgröna. Så varför gör ni det valet? Det beror på att vi la ju den satsningen i huvudsakligen till inom socialpsykiatrin, socialförvaltningen och la satsningen där. Därför vill jag säga att det är en väldigt prioriterad del också i Helsingborg. Men finns det inte i de 6,5 miljarder som Helsingborgs kommun har möjlighet att fördela resurser till båda de behövande grupperna? Och det är lite där man måste prioritera. Vi är ju det parti som satsar mest till socialfrågorna. Man kan ju inte satsa allt till alla, så att säga. Det går ju inte. Man måste försöka väga av lite. Om man också ser det så här. Varför kan man inte ta dig som ett positivt exempel? Att det går att förändra sitt liv och till och med om man hamnar rejält snett i tillvaron från början. Så varför skulle inte personer med invandrarbakgrund då kunna få en andra chans? Eller rent av första chans att komma in i samhället? Vi har väl aldrig sagt motsatsen. Men ni ser ju invandring som ett problem att de kostar pengar. Invandringspolitiken, inte invandrarna säger. Jag såg invandringen. Att den kostar pengar. Mm. Men, ja. Nej, men om och du ser... Det är ju invandrare då som kanske behöver hjälp och stöttning. Men som återigen, är du här så är du ju en del av samhället. Och då ska vi också satsa resurser på det. Men om man ser på dig då, du gick med i Sverigedemokraterna 1995. Du hade inte kunnat gå med i det partiet vid det tillfället om SD hade fått styra och ställa i landet. Om du hade varit invandrare. Då hade du blivit utvisad på grund av att du hade gjort de här två grova brotten som gav dig 2 års fängelse. Varför ska det vara sån skillnad mellan att vara svensk och göra brott och invandrare som gör brott? 1995 så vill jag inte komma ihåg att jag kan se det i partiprogrammet, men det är före min tid så det kan jag inte svara på. Ja, 96 är det, från partiprogrammet. Ja. Mm. När du säger att vi hade utsatt invandrare som kom hit som har gått brott. Mm. Ja, men det är ju klar skillnad i och för sig att om du kommer hit och begår brott, som många gör under sin asyltid till exempel. Det är klart att du blir väl ifrågasatt om du egentligen har något asylskäl. Det är en viss skillnad, kan jag tycka. Så det är värre om en asylsökande gör ett brott än om du som bor här gör det? Ja, oavsett vem du är som bor här så att säga, men har du väl blivit svensk medborgare så ser jag väl att det är en stor skillnad i det. Oavsett om du kommer från Iran eller om du kommer från Svedala. Att är du svensk medborgare och begår ett brott så är det skillnad på dig och den som kommer hit och söker asyl. Söker skydd från sitt hemland för man är rädd att bli dödad. Men du begår brott när du kommer till Sverige. Det låter väldigt märkligt då med ditt asylskäl. Så givetvis får man göra skillnad på det, tycker jag. Du växte upp som du själv sa i ett utanförskapsområde på den tiden. Du var tillsammans med många invandrare från många olika länder. När du ändå ser den här miljön och den bakgrunden, du gillar USA också mycket. Så varför är det fel med mångkultur som du faktiskt kallar den nya religionen i Sverige? Ja, det är en ganska lång lista. Men om du tittar på Amerika så har de alltid pratat om sin assimileringspolitik. Integrationspolitik som bedrivs idag, det handlar ju om att vi alla ska gå åt mötes. Och det innebär att du och jag ska backa för våra kulturvärderingar. Och det ser ju inte det någon anledning till att göra, i synnerhet inte jag. I Amerika så blir det amerikanare. Det är en viss skillnad. Och även i Sverige, all invandring som varit i Sverige hittills har ju berott på, eller har varit på det av den karaktären, det har varit assimileringspolitik fram till på 60-talet. Det innebär ju det att det spelar inte så stor roll var du kommer från. Men hur vill du att din framtid ska vara? Då blir det värderingar och annat som blir avgörande och med tiden så har man blivit svensk. Men det är inte så intressant om farfar var från Ungern eller någonting annat. Det är helt intressant. Men samtidigt har ju Sverige i långa tider alltid påverkats, fått influenser från utlandet. Kommit hit seder och bruk som vi har tagit till våra som nu är en kulturtradition. Varför kan vi inte fortsätta med det då? Det har vi aldrig sagt att man ska göra. Men alltså invandring, vill jag poängtera, är ju livsnödvändigt för alla länder.
att man kan sprida kulturer till andra länder, ta mottag från andra kulturseder och sånt, också en sån här sak. Men alla de saker du nämner är ju saker som har blivit en del av kultursverige. Men det har ju varit med vår hand har blivit en del av kultursverige. Det är inte intressant om julgranen kom från Tyskland för 500 år sedan. Det är intressant vad julgranen betyder för svenskarna idag. Ja, men varför ska vi inte fortsätta den utvecklingen och få nya traditioner då? Ja, det kan man ju med vår politik. Hur då? Ja, men genom att vi säger inte nej till invandring. Vi säger bara att vi vill begränsa den. Vi säger att vi vill ha en assimileringspolitik i Sverige. Där det handlar om att målsättningen måste vara att du blir svensk. Inte att du fortsätter leva med en sidan om identitet i landet. För det ser vi att det är något som splittrar landet. Du sa själv här tidigare att det handlar om att värna kulturarvet. Varför kan man inte utveckla kulturarvet eftersom det är vårt kulturarv att utveckla kulturen? Men det gör man ju hela tiden med de här impulserna man får. Men man måste lägga i svenska värderingar i den kulturen som också kommer så vi formar det för oss. Och det är det vi gör ju hela tiden och alltid gjort. Sverige har ju aldrig varit ett stängt land på det sättet. Det är ju omöjligt. Vi tar några snabba frågor om dig, några samhällsfrågor här. Ger du pengar till tiggare? Nej. Varför inte? Det var en till fråga. Men svaret är givetvis att jag anser ju att om man ger pengar till tiggare så bidrar man ju faktiskt till den verksamheten. Att man ökar ju, alltså ju mer pengar man ger, ju mer tiggare kommer. Och det löser ju inte problematiken. Tvärtom. Den frågan vi ställer till alla politiker kanske känns lite lustigt här, men vad är det mest olagliga du har gjort? Ja, det vore väl allmänt känt. Vad sa du? Ja, det är ju allmänt känt. Men vilket av dem? Det var värst. Ja, det var de grova stölderna som var värst. Vad sa du? Det var ju ett antal grova stölder och det är väl de som har varit värst. Vilket parti hade du röstat på om du inte fått välja SD? Inget. Sätter du kryss framför dig själv på valsedeln? Ja. Så jag får något kryss. Du bor på Ättikulla och där är Sverigedemokraterna starka. På Marias, i Mariastaden däremot så har Sverigedemokraterna ett av sina svagaste fästen. Vi fick drygt 3% där i en av valkretsarna förra gången. När var du i Mariastaden senast? När jag delade flygblad för EU-valet. Vill du komma ihåg? Du är inte där annars än när du delar flygblad eller? Nej, jag kan inte säga att jag känner någon direkt som bor ute heller. Jag glömde en följdfråga här förresten, vi var inne på partier och politik. Vad skulle få dig att kunna bli socialdemokrat igen? Ja, det var en svår fråga. Men det skulle kräva ganska radikala förändringar av deras politik. I fråga om hur man ser på assimileringspolitik, integrationspolitik. Jo, någonting i den stilen, som möjligtvis. Då ska vi se vad vi har för hemligheter här bakom skynket. Ja, det var en jordglob. Kan du maka lite plats där? Tack. Ska vi göra så att jag snurrar på den? Mm-hmm. Och så blundar du. Och så sätter du fingret på den och stannar den på det sättet. Mm-hmm. Är du med? Mm. Ingen fart. Nu kan du stanna. Kan du lossa på ditt finger? Var hamnar du? Nepal. Har du varit här någon gång? Nej, jag har varit i Indien och Pakistan, men inte i Nepal. Nej. Är du sugen på att åka dit? Det är alltid intressant med länder. Jag älskar att resa. Du gör det alltså. Du har besökt ett 80-tal länder och gjort en jordenruntresa på 90-talet. Varför gillar du att resa så mycket? Jag brukar reta en del på vänsterskanten och säga att jag är lite kosmopolit. Och då kan de inte få det till ihop. Men man kan ju se det så här att jag älskar att besöka olika kulturer, olika länder. Men om inte de kan vara just sin egen kultur så finns de inte. Det är därför det är så viktigt att man får bevara sin egen kultur i varje land. Men man måste kunna vidga sina vyer och se lite annat. Och det är också en anledning till att jag är sverigedemokrat. Jag har ju sett så mycket hur det funkar och inte funkar i andra länder. Vad är det framförallt som du skulle vilja få hit i Sverige? Från andra länder? Andra länder. Få hit? Mm. Jag kan inte speka till något särskilt att vi får hit från andra länder utan... Det är ju, vårt land är ju unik och de har ju sina koder på alla sätt och vis, men de är ju ändå gjorda på något sätt för att vara just där. Hur har din syn på Sverige då påverkats av dina intryck från andra länder? När jag var i Kina till exempel så kan jag ju säga att då såg man ju verkligen vad kommunismen gick för och socialismen i förlängningen. Och det var rätt skrämmande att säga det kan jag säga. När man är i Amerika så ser man väldigt mycket rikedom
Men trots det så har man ju haft massa människor, eller har ju massa människor som är fattiga. I vissa områden får de till och med liksom söka sig till militären, för de har liksom ingen ekonomi överhuvudtaget. Folk som sitter och tiger på gatorna. För mig var det skrämmande när jag såg det första gången på 90-talet. Världens rikaste land, säger man, och ändå ser man tiga på gatorna. Vilket var helt okänt här då. Vilket land hade du velat bo i om du inte hade fått bo i Sverige? Det som har legat på topplistan har väl varit Amerika. Amerika är en kontinent. Vilket land? USA, alltså Amerikas förenta stater, är väl det land som har varit mest lockande, kan jag väl säga. Mm. Det finns ju släktar och annat som lockar. Mm. Vi håller oss kvar lite i världen, och just nu så pågår det en väldigt massa konflikter runt om, och vi ser matas dagligen med bilder från civilbefolkningar som råkar illa ut. Och du och ni säger ju då att vi ska hjälpa, i första hand ska vi hjälpa flyktingarna på plats. Och då tar emot färre i Sverige. Mm. Men när du ser de här fruktansvärda bilderna från exempelvis Syrien, har du ingen förståelse för att de vill flytta på sig därifrån? Givetvis. Alla människor söker ett bättre liv. Min styrfar är pakistanare. Jag har varit i Peshawar i norra Pakistan. Och jag har ju sett de flyktingläger de hade i Peshawar, kan jag säga. För de personerna är ju samma folkstam. Alltså det är Pashto heter de. Och många av dem har ju sen träffat till Sverige, eftersom de har ju sökt sig hit och till andra länder i Norden. Och de är väldigt tydliga med varför de gör det. De handlar om att de vill ha ett bättre liv, vilket jag har full förståelse för. Vad hade du gjort i ett sånt läge? Om jag hade varit i Syrien så hade jag givetvis sökt ta mig därifrån och få ett bättre liv i något land. Mm. Det handlar ju inte om att man inte har förståelse för att de gärna söker sig någon annanstans. Men ser man det på sikt så tror jag fortfarande att det bästa är att söka hjälpa folk i närmare. Vi kan hjälpa så många fler. Och vi kan också ge dem ett värdigare liv. Det är inte alla gånger det bästa kanske att växa ut på Rosengården till exempel. Det kan man fundera på. Om du inte får en chans att komma in i samhället, utan du lever i ett utanförskap redan från du kommer hit. Det är väldigt taskigt mot barnet, tycker jag, som växer ut på detta. Idag har inget politiskt block i Helsingborg majoritet, egen majoritet. Sverigedemokraterna är vågmästare och avgör frågor som när de borgerliga, de rödgröna, tycker helt olika i en fråga. Och för ett par år sedan gjorde HD en undersökning som visade att SD stöttade 70% av fallen den borgerliga sidan och 30% den rödgröna sidan. Sverigedemokraterna är Helsingborgs tredje största parti och fick 10,5% av rösterna i valet 2010. Hur många procent tror du att ni får i årets val? Alltid svårt att spekulera, men vi låg väl på 14% i EU-valet i den här valkretsen. Och EU-valet har alltid varit det svåraste valet för oss. Ju. Hur många procent får ni? Ja, 14 kan vi tippa. Jag sätter en 10 på att ni inte kommer upp i 14. Det är taget. Det är taget. Ja. Den sista frågan här. Torsdagen den 11 september ska HD arrangera en slutdebatt mellan partierna i kommunfullmäktige. Och då ska Mikael Rosenberg vara en av dem på scenen. Vilken konkret sakfråga hoppas du kommer upp på den debatten? Frågan om hur demokratiskt vi ska vara i Helsingborg. Mångfärgstationen är en ganska viktig fråga med folkomröstning och diskuterat och drivit. Vi tillsammans med Miljöpartiet driver den frågan ganska mycket. Det är en ganska viktig fråga. Jag tycker det är ganska frödande att man två gånger har avslagit Helsingborgarnas begäran om folkomröstning i fullmäktige. Tack så mycket, Mikael. Tack. Jag ska lämna ordet över till min kollega Anette Rantala som står där borta och pratar med Rune Selvinsson från Ångfärgpartiet, som är en trogen gäst här. Hej Rune. Varsågod, Anette. Ja, vi får höra vad du har för fråga till Mikael Rosenberg. Jo, jag har en kompis till mig som har lämnat den här frågan vidare, och det är då att när då SD röstade ner Hemlösas hus i den regin som man har nu, så tycker hon att ni har svikit de hemlösa. Tycker du det också, eller har hon rätt i någonting? Nej, det tycker jag inte. Är du nöjd med svaret? Ja, alltså det var kort och koncist. Då går vi vidare till nästa fråga. Här finns inte fler på plats vad jag kan se som har frågor, men vi har fått inskickat frågor, några stycken. Och en av dem kommer här, det är signaturen TOP som frågar. När anser du att man är svensk om man är inflyttad till ett annat land?
Ja, svar på den frågan är att det är inte upp till mig att avgöra. Men definitionen på svensk, det är ju faktiskt att den som delar de gemensamma minnen och värderingar i det landet man befinner sig, det här landet för närvarande då i Sverige till exempel, det är man ju svensk. Så det är väl en fråga man får ställa sig själv. Jag ser att det är ingen tidsgräns på någon. Tack, då går vi till nästa. När anser du att man är fri efter att ha suttit i fängelse för ett brott? Jag anser att man är fri när man har väl blivit släppt ifrån fängelsestraffet. Tack. Då har vi ytterligare en fråga från Rana Kassal som undrar så här. Vi har religionsfrihet i Sverige. Ni ställer er mot kosher, halalslakt. Hur får SDD att gå ihop? Ja, till början med så har vi en svensk djurskyddslagstiftning som skyddar våra djur. Och där är det förbjudet att slakta enligt kosher och halal. Sen är det också så att lagen om religionsfrihet, det handlar ju också om att man faktiskt har rätt att slippa inflytande av religion. Om jag är sekulariserad och inte vill ha liksom ett inflytande av någon religion så har jag också rätt att slippa det. Det handlar inte bara om att alla andra som har religion har rätt att det ska vara fram i alla sammanhang. Om jag träffar en svensk polisman till exempel så anser jag att det kränker min religionsfrihet att den personen har en kippa på huvudet eller att man har någon huvudduk eller vad det nu kan vara som är religiöst förtecken. För det är helt oacceptabelt anser jag i min sekulariserade värld. Ja, då går vi till den sista frågan här som också kommer från Rana Kassal. Islam verkar vara en skräck för SD. Känner du någon muslim? Oh ja, jag känner många. Som jag nämnde tidigare att min styrfar är muslim. Mina bästa barnskolbarter för uppväxten är muslimer. Men skillnaden är väl kanske att man inte är jättepraktiserande muslim. Då tackar jag för det. Sen är frågorna slut här. Tack. Tack så mycket. Då är det dags för oss att runda av här. Men först ska vi ta svaret på dagens valfråga som vi har i HD. Den löser så här. Helsingborg styrs idag av en borgerlig minoritet. Vilka partier ingår i detta styre? Och rätt svar är Moderaterna, Kristdemokraterna och Folkpartiet. Vinnaren som får två biobiljetter, det är Solveig Aplander Rosenkrantz från Helsingborg. Och vi kör en ny fråga som ni kan grunna på ända fram till klockan 11 imorgon. Får HIF-spelaren Jordan Larsson rösta i kommunvalet i år? Ni mejlar ert svar till mig, torbjorn.svensson@hd.se. Det var allt för idag, men imorgon så är vi tillbaka här med två intervjuer faktiskt. Först klockan 12.15, då jag intervjuar Lars Thunberg, Kristdemokraternas kommunalråd. Och klockan 15 så gör vi en intervju med Maria Winberg Nordström, Folkpartiets kommunalråd. Den misslyckades tyvärr igår, den tv-sändningen. Så hon får ett nytt försök. Tack så mycket, välkommen åter.